Nej men Cobblestone, den här banan har jag typ lirat 5 gånger kanske. Jag tror jag lagt upp en komp på den här banan. What up guys? Hello. Ja, vilket roligt lag. Are you guys from Sweden? No, Finlandia. Finland, nice. Yeah. Hello, Finland. Hej, son. Kan du icke tala svenska? One long. Long? Too long, pillow. Han säger long. Jag blir dinkad, alltså jag... Alltså helvete, fan vinn runda nu, vinn, nice. För kung och foster, kom igen. Behind you, oh my god, om man tar sista. Oh, what the fuck, det var ju snyggt. So what do you guys think about this map? I think it's really bad. Thank you for your answer. Pianet kills, let's go. Nej, jag dog, fan, helvetes boll, fan. Dove my man, jag langar bicken till dig. Fan, de tycker jag är efterbliven. Vänta, vi drar bak kepan, så kanske de tycker såhär bara, fan han är cool nu. Finan. What? Alltså hör ni, surar de här på mig? What the fuck, vad har jag gjort för något? Jag vill bara gibba lite här. Very good job guys. Can you maybe plus rep my Steam profile? Ah, okej. Okay. Ni hör ju mycket de här hatar mig, jag fattar verkligen inte vad jag gjort. Varför kör jag solo queue? Vad gör jag egentligen? Fy fan vad måste hata mig. Åh, vad wrecked. What the fuck dude, åh nej, ja. Det här är det tråkigaste laget jag någonsin kunnat komma med. De sitter helt tysta. De svarar inte på mig, de är sura. Det är mig. Jag fattar verkligen inte vad jag har gjort. Åh, oh, herregud. Men alltså, vad är de? Vad håller de på med? Är de dumma huvudet eller? Snälla, gör någonting, Dave. Jag langade bicken till dig för fan. Bra jobbat, Dave. Dave, my man, Dave, he does it again. Ah, nice try, man. No sound, man. No sound, sorry. On phone. Vadå? Spelar du CS på mobilen, eller? Nej, jag vet precis. Okej, okay, de köper. Jag köper också. Fan, det är lite kallt här. Nice, man. What the fuck? What a run, guys. Är alla här från Finland? Are you maybe Swedish? No. Where are you from? I live in Rushland. Rushland? Russia. Russia? Alltså, vad äckligt. Alltså, det där är så... Mute. Jag drog någon. Vem ligger rätta? Utan MVP. Nej, helt ärligt, jag ber om ursäkt, men fy fan vilket jävla tråkigt lag jag har alltså. Jag har glömt sagt intro. Hej allesammans, välkommen till en ny video. Riktigt kul att ha just dig här som kollar. Förlåt för det här otroligt tråkiga laget. Jag försöker höja stämningen lite, men de vill inte. De vill bara sitta helt tysta och bara göra sin grej. Vinna rundorna. Så det enda vi kan göra det här gamet, ja, det är panga som fan alltså. Jag ska komma etta det här gamet. Jag ska komma etta. Ni hörde rätt, ja, etta. Åh, nej. Oh, what the fuck? Dude, what the fuck, man? Jag såg han inte det. Nu jävlar, nu är min tid att skina alltså. Nu kör vi. Let's fucking go, man. Åh, så det är ja. Då du kan, okej. Okay. Ta den här alltså då. Nej, aldrig. Åh, oh, herregud. Då hade jag langat dubbelbickan till Dava alltså. Jag fick fan droppa alltså. Nice. Guys, we need to communicate better. Come on. Okej. Don't push. Jag skjuter, den är nice. Det är typ en T-band tror jag det är. Oh my god, vad gör han där? I don't know. I will force and win. Nu kör vi, okej. Okay. Vi är inne i skärmen. Okej. Okay. Alltså, de här är så jävla tråkiga. Alltså, oh my god. Nej, jag lämnar. Jag tar fan ban. Jag ska be dem kicka mig. Världens tråkigaste team. 4 sura fucking finnar, alltså. Kan man skriva så i titeln på den videon? Bishet. Nice. I love CSGO. Nice timing. Okej. Okay. Jag bryr mig inte skit. Jag har ingen MVP. Alltså det här är ju fucking joke. Ge mig en MVP i alla fall. Nu då. Kolla här. Good job. NSVH. Nice. I hack. LOL XT swag. YOLO. Can you drop me legge? Son, can you drop me legge? Vilken söt jävel. Så. Long. Nice. Vilken jävla fin halva, gubbar. Gå i. Last door. One more. Try to get plant, it's very important. Åh, nej. Åh, vilket trolleri. Dö inte nu, bror. Åh, nej. Den där rundan var bara jättekonstig. Jag ska lära er en sak, ni ska kolla på den här videon. Den här banan är det bara
tråkiga människor som kör på. Ni hör ju det, de här är helt tysta, de är tråkiga. Alla bara klagar. Inte alla, men många. Det är tråkiga människor liksom. Men what the fuck, man? Äckliga. Fan vad gullig röst. Åh nej. Oh my god, oh my god, vilken shot. Oh my god. Oh. Oh my. What the fuck is this? Sorry, I really, really bad. Det där var bland det sämsta jag sett. Gorashby. Gorashby, det där man aldrig hört. Och du kan köpa en ung jävel, du kan räkna force av helvetes jävla boll, fan. Fan, alla typ såhär likadana stats. Fan vad cool. Two side, one half HP. I hate my life. Oh, jag har inga pengar, det är dem. Nice, kingling. Typ. Two beside and one drop. Yeah, you fake beam, we go slowly. Vad är det för jävla röst? Den är fan läskig alltså. Got somebody much long. Så är det bara jag eller hans röst? Skitläskig. Blue, go, be long. Fake. Go. Fake. Be long. Drop. Nu ökar nu. Och jag är dinkad, alltså. Jävla lirare, what the fuck. Okay. One inside. Alltså jag ger fan upp alltså. One drop low. Oh, he's pushing plank. He's plank, I think. Alltså jag säger plank, men ändå så kollar inte plank. Drop one. Alltså, jävla Dove, för fan vi hatar honom. Sista rundan nu, gott folk. One door. 20 HP one. Oh, nice. Good job. GG, fan vad nice. Okej, det var lite kul att vinna då. Ge mig ett fint drop då. Yes, tack så jättemycket för den. All right, tack så jättemycket för att kolla på den här tråkiga videon. Glöm inte att tumma upp den om du tycker den var skittråkig. Så hörs vi snart i nästa video. Ha det bra, glöm inte att subscriba, hej.